5 فريد أبوستور أتمن 4 ملتبلسر أبودا ليد يكو هونان 3x dividar med 2 plus en halv är lika med 13 med 2 när man löser den. Hon säger också att man inte får multiplicera uttrycket 3x dividar med 2 plus en halv med 2 när man förenklar det. Har hon rätt? Förklara. Ja, det kan vi göra så här att vi kan förenkla uttrycket först. 3x är därmed 1 dividar i. 3x dividerat med 2 är därmed en halv. Det den som vi kan göra med den här bara är att vi kan sätta in dem i samma bråktal, bråkstrecket. Inget mer. Vi får inte, tänk om vi multiplicerar det med 2. Vi måste multiplicera någonstans, men vi har ingen högre led just nu. Jag har gjort det här medveten så att ni tänker att det är lika med tecken. Så det är därför jag gör det medveten. Och vi har ingen lika med tecken så vi kan inte multiplicera det, tyvärr. Okej? Men när vi har 3x dividerat med 2 och därmed en halv är lika med 13. Vi kan göra exakt samma som vi gör där uppe. Vi samlar alla i en och samma bråkstrecket då. Och då har vi lika med 13. Nu vill jag bli av med 2. Ja, då multiplicerar jag det med 2. Men nu har jag båda högerled och vänsterled. Då får jag göra det. Men om jag har inte det, det får ni inte göra. Jag löser bara nu. Så 3x är lika med 25. Så. Och sen 3 då. Vi där med 3. X är lika med 25 tredjedelar. Jag hoppas att jag har förklarat tydligt vad de vill att vi ska. När vi har ingen vänsterled och högerled, alltså förenklar vi bara uttrycket, det får vi inte multiplicera. Täljaren med nämnaren. Alltså vi kan inte multiplicera två där. Okej? Det går inte. Så. Men vi får göra det när det är en ekvation.